Måste man formulera mål? Vad blir konsekvensen om vi inte sätter mål? Ja, egentligen så är det där en absurd tanke eftersom vi människor formulerar mål medvetet eller omedvetet för det mesta av vårt beteende. Vi skulle antingen agera väldigt passivt eller fullständigt förvirrat om det inte fanns någon form av åtminstone omedveten idé om vart vi ville med vårt handlande. Men vad blir konsekvensen om vi inte medvetet sätter mål och pratar om mål i en verksamhet? Ja, men de omedelbara konsekvenserna blir ju naturligtvis att vi får svårare att samarbeta. Om vi har olika uppfattning om vad vi ska försöka åstadkomma för någonting så kommer det utgöra en grund för potentiella konflikter. Det kommer att utgöra grund för suboptimerade prestationer. Det kommer bli friktioner och saker som hamnar i svinn. Det kommer att inverka negativt på vår motivation och vårt välbefinnande och vår tillfredsställelse på vår arbetsplats. Vilket gissningsvis kommer att påverka personalomsättning, arbetsprestationer, vilka faktiska resultat vi gör. Och det kommer också inverka på vår effektivitet, det vill säga hur vi nyttjar och använder våra resurser och vårt material och våra maskiner. När vi har en idé om vad vi ska åstadkomma för någonting så har vi också lättare att veta hur vi ska använda vår egen kompetens, vår gemensamma kompetens och de materiella resurserna som står oss till buds. Så vi kommer helt enkelt att nyttja resurserna på ett mer effektivt sätt. Summa summarum så kan man då säga att om vi inte jobbar med mål så kommer vi i större utsträckning hamna i konflikter, vi kommer trivas mindre på jobbet och vi kommer att leverera sämre resultat och en mindre effektiv verksamhet.